Pelle, vilka är Moment Group eller Moment Group? Vi är en koncern som är verksam i upplevelseindustrin och vi finns i Norden. Vi omsätter ungefär 1 miljard, lite drygt, sysselsätter 500 anställda och är verksamma i olika segment inom upplevelseindustrin. Om vi tittar på rapporten för det tredje kvartalet som kom nyligen så minskade rörelseresultatet jämfört med förra period samma året. Vad beror detta på? Ja, det är framförallt på grund av uppstartskostnader. Vi har valt att expandera i form av ett nytt hus i Göteborg som heter Kungsportshuset. Vi har även etablerat oss i Tyskland med vår verksamhet To Entertain. Så det har ju dragit på resultatet. Sen har vi en viss effekt av den svenska sommaren som var väldigt fin och sådär, men inte om du bedriver inomhusverksamhet. Så vi märkte ju redan i kvartal två mot slutet att färre gäster kom till våra arenor och det dröjde också längre under kvartal tre innan man hittade tillbaka efter den fantastiska sommaren. Då. Så ungefär 8 miljoner belastade resultatet med färre gäster. Men ni genomför också en rad åtgärder för att förbättra lönsamheten. Kan du nämna kort vad det är för någonting? Ja, det är ju dels då inom vår eventverksamhet så har vi ett bolag som heter Hansen som under lång tid har genomfört Volvo Ocean Race. Ett jätteprojekt som spänner över 2 år över hela världen då, där man stannar i ett antal hamnar med de här båtarna. Volvo har valt att inte fortsätta med Volvo Ocean Race. Och då gör vi en anpassning av Hansens storlek och har då minskat antalet anställda ganska ordentligt under året och går in med en balanserad storlek här i 2019. Så vi visste ju detta och har agerat därefter. Och åter till det här Kungsportshuset då. Hur går det med etableringen där? Det går bra. Det är ett första år och den här sommaren gjorde det lite tuffare för oss eftersom det är en inomhusverksamhet. Men vi ser att nu när hösten har kommit igång och vår produkt ligger i tiden vad gäller jul och samkväm så följer det vi har förväntat oss här under det fjärde kvartalet. Och nu som du sa också nyetablerat i Tyskland. Vad kan du säga om potentialen ni ser på den tyska marknaden? Den tyska marknaden är ju fantastisk. 100 miljoner människor. Vi tittar i både Tyskland, Österrike och Schweiz. Och det finns ju många städer som är i storleksklassen Stockholm, Göteborg. Vi är ju lite begränsade här i Sverige, men att när vi gör en produktion så är det bara Stockholm där vi kan agera. När vi går ner i Tyskland finns det 10-15 städer att fördela egentligen en uppstartskostnad på i form av att ta fram en produktion. Ni har också nyligen bytt lista till huvudlistan. Varför gör man en sån flytt? Ja, vi ser ju att vi är aktiva i en tillväxtbransch, en upplevelseindustri. En industri som förtjänar att vara på huvudlistan precis som många andra industrier, telekomindustri, energiindustri, handel. Och då tycker vi att upplevelseindustrin också ska vara på huvudlistan och ha sin position där och det är en position vi vill ha och agera i. Avslutande då, hur ser du på er marknadsposition just nu mot den här bakgrunden av genomförda förvärv och nyetableringar? Var står ni just nu? Ja, vi har ju haft en expansiv tid här. Och vi tycker vi har gjort bra förvärv som har en fin intjäning och som fortsätter att leverera den som en del av oss då. Samtidigt som vi då berättar här att vi gör en del rationaliseringar i mer traditionella verksamheter som vi har haft en längre tid. Så vi fortsätter att ta positionen som nummer ett i upplevelseindustrin och jobbar både med att konsolidera oss och titta på nya förvärv framåt. Då. Vi måste göra både och hela tiden. Vi ligger till en sista avslutande fråga. Vad är fokus för 2019? 2019 är ju att få de här nyetableringarna, Kungsportshuset och Tyskland, att leverera så som vi ser att de har potential att göra. Just för att få upp den lönsamheten från de investeringarna. Och sen fortsätta och vidareutveckla de bolagen vi har och säkerställa att förvärven fortsätter att frodas i vår regi. Då. Tack för det Pelle och lycka till. Tack så mycket.